I vår kommun är himlen alltid barnsligt blå. Det förekommer moln, men de är löjligt små. Jag talar rimmad vers. På platsen där jag bor, här pratar alla så. Jag tror att det beror på att vi vill få fram det bästa i oss alla. Så vi är noga med att låta orden falla med omsorg. Det som sägs ska vara genomtänkt och inte göra någon ledsen eller kränkt.